chansen för att spelarna skulle fuska nu för tiden är väldigt liten. Och vi, både våra admins har bra koll och alla procedurer vi har för att spelarna måste skicka in alla sina inställningar innan. Vi kollar igenom allt sånt innan, så att det är väldigt svårt nu för tiden att kunna fuska. Det här är egentligen en av de viktigaste verktygen vi har. Den kopierar våra SSD:er. Så det vi egentligen behöver göra är att sätta upp en hårddisk som är vår master hårddisk. Liksom. Vilket gör att det betyder mycket lättare för oss att se till att allting faktiskt är som det ska. Vi har ju liksom bestämt att alla hårddiskar ska vara likadana just för att kunna förhindra att saker händer. Vi sätter ju upp att de inte kan använda USB-portar förutom för tangentbord och möss till exempel. De har en hårddisk som de inte kan använda internet på och som vi laddar upp alla filer de behöver. Och sen har de en hårddisk de kan använda mellan matcherna för att kunna värma upp, där de får använda internet och de får göra lite vad de vill. De diskarna stannar här bak med oss så att vi har bra koll på dem och vet vart de är hela tiden. They take your watch, even though you have a mechanic watch, they take your watch, they take your phone, they take your wallet, they take everything you have on you. So I think it's impossible. You don't even bring your own SSD or anything. They give everything to you. You only have your own gear with you. So I think it's impossible at the moment, yeah. Some even check the devices at one major. They were like checking every device if anyone has anything installed on the mice or the keyboard. So I don't actually think that it's so easy nowadays to cheat. But I believe that in the early days of Counter-Strike, like even 2013-14, it was more than possible. I de här så skickar vi in ljud, white noise, och så kommer de använda mikrofonen. Sen utöver det så kommer de ha in-ears för spelet. De är både ljudisolerade och plus att ljudet sen, white noisen, kommer stära ut det mesta utifrån. Och mikrofonen är, som sagt, den är väldigt riktad så att du måste ha den nära och den tar inte upp speciellt mycket utanför. Annars så kommer de att höra publiken till exempel, eller kommentatorerna. Vi spelar ut, pumpar ut det väldigt högt liksom. Så att det betyder mycket svårare nu att höra. Och publiken brukar ju kunna, ibland har man ett hemmalag så kan det vara lätt att de försöker påverka genom att heja när de går till ett visst ställe eller att de ser motståndarna som spelarna faktiskt inte ser, till exempel. Fusket som jag har sett sker egentligen på alla nivåer. Det sker från allt till nybörjare till de som även har kämpat sig upp och spelar i semiproffsnivån där som vi spelar just nu. Det var som första säsongen av Elitserien så var det ett lag som blev bannat för att de satt och fuskade en tävlingsmatch då. Så tyvärr ser man det överallt. I think on lower tier teams there might be cheating but it's more I think match fixing than the actual cheating, you know. If there's any cheating, in my opinion, it's happening before the tournament. I mean, players, it's a nice, well, not nice, but it's a tool that in the past has been rumored to be used by players to improve at a quicker level because it kind of tests your game sense because you can see all your enemies through the walls and what have you. So it's definitely something that I've heard about that's been used by a lot of pros, but these are all rumors, of course. Four players tagged heavily. I think in terms of some of those past cases like Emilio and Forsaken, that were obviously, I mean, that does impact the scene a lot. I really think that does damage the reputation of the game. Luckily, it's a lot of that is happening in the past, and it seems to cut off at a certain level. But every time it happens, it's going to chip away a little bit at something, and it takes a long time to recover from. So, for some of those people as well, it obviously means, you know, whatever career you were trying to have is going to be completely gone. So that's rough.